Vi lever i en tid av överfulla kalendrar, med höga förväntningar och stress i jakten på bekräftelse och status. Det ytliga breder ut sig. Att utmana sig själv fysiskt med en mental närvaro kan balansera livet. Att få pausa i stillhet och i kraft. Att få landa. Att få komma hem. Vi vill alla känna oss trygga, omtyckta och sedda. Vi söker efter sammanhang. Att ha en plats i livet. Att få ta plats. Vi letar efter det vi mår bra av och som ger oss energi för att kunna möta alla de utmaningar som kommer vår väg. Det är en omtumlande tid. Men det finns en plats där du kan stänga ute bruset. Vi är många som mår bra i en miljö som genomsyras av respekt och struktur. Där reglerna är tydliga med lika villkor för alla. En fast punkt där det är självklart att vara en del av gemenskapen. Vissa vill mäta sina krafter mot andra. Andra föredrar att vara sin egen motståndare. Du utmanar i första hand dig själv och du behöver aldrig prestera för någon annan. Oavsett fysisk förmåga tränar du upp din smidighet, styrka och balans. Karate är ett livslångt lärande som fortsätter att motivera. Karate ger dig styrka i kropp och sinne för att nå den tillvaro du vill leva i. Karate är självförsvar. Du lär dig att fokusera. Att ta kontroll. Är du redo att bemästra dig själv?